God morgon och välkommen till ytterligare en morgon med lite intuitions-yoga-pass, lite stretch pose och grejer, så vi hoppar igång så här på morgonen. Okej, vi gör oss redo som vi brukar. Sätter oss till rätta. Sittbenen sjunker ner, ryggen växer sig rak. Du avslappnar dina axlar. Ansiktsmuskler och käkar för ihop. Dina handflator nuggar mot varandra. Låt handflatorna gå ihop och tummarna in mot bröstbenet. Och vi välkomnar de långa djupa andetagen som kommer till dig in och ut genom näsan. Du lyfter upp ditt fokus i tredje ögat. Känner hur du kan slappna av i ansiktsmuskler och käkar, i axlar och skuldror. Kanske redan nu känner du hur ställningen i sig börjar påverka dig. Handflatorna som balanserar, energifältet, tummarna som möter bröstbenet. En ställning som säger centrera dig och balansera dig. Bara genom att du sitter på detta sätt. Du känner händernas kontakt mot varandra. Kanske känner värmen. Kanske till och med känner flödet av energi mellan dina handflator. Du känner också hur ryggen liksom vill växa, hur den liksom vill sträcka på sig. Och att kanske till och med att kroppen liksom söker sig till det mest optimala läget att vara i just nu. Så att om du bara andas kommer axlarna att sjunka in lite till. Ryggen vill jag sträcka sig en aning till. Kanske hakan sjunker in lite till. Och du är i centrum av dig själv. Härifrån ett par gemensamma andetag så kliver vi in i morgonens yogapass. Och vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Och vi andas in för att börja. Om. Andetag in. Håll andan kort. Andas ut. Okej. Vi kliver in i första uppvärmningsövningen. Sätter oss i klippställningen. Lägger händerna strax då för knäna. Hittar vårt fokus i tredje ögat. Börja flexa ryggen. In framsatt. Ut bakna. Och vi är igång.
Viktigt att du hittar ditt tempo som passar för dig. Låt inte luras av mig eller någon som kanske sitter tillsammans med dig. Du känner efter din förmåga, dina förutsättningar just idag. Och vi andas in i mitten. Och fångar ett rotlås, håller andan. Andas ut. Kommer ut. Sträcker fram benen framför oss. Dags att sträcka ut livsnerven, eller ischiasnerven. Andas in upp med ryggen rak. Andas ut, fäll fram. Landa där det känns bra för dig. Andas in upp. Andas ut ner. In uppsatt. Ut ner. Mjukt och försiktigt i början. Fokus i tredje ögat. Och jobba på. Och nästa gång du kommer upp, kommer du hela vägen upp. Håller andan, gör ett rotloss. Lyfter, slussar energin uppåt. Kniper och håller, pressar. Slappnar av, andas ut. Vi tar plats på rygg. Vilar en kort stund i dödsstilla positionen. Tänker satt när du andas in, magen jäser upp. Namn när du andas ut, magen sjunker in. Känner att du låter axlarna sjunka ner. Du inte onödan biter ihop i dina käkar. Avslappnad i käkarna, avslappnad i nacken. Avslappnad i ansiktsmuskler, i tungan. Och vi andas in. Andas ut. Dags för lite stretch pose. Du väljer vilken variant du vill göra. Och vi gör oss redo. Fokus på stortårna. Lyfter upp, börjar eldandas.
Andas in. Gör rotlås och håll andan. Andas ut. Vila ner. Och slappna. Och vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Välkommen upp. Dags för en liten stol. Gör oss redo. Hittar in i positionen. Kommer ner med rumpan. Lyfter upp huvudet. Fokus i tredje ögat. En minut eldandning. Och varsågod och börja. Andas in. Håll andan, gör rotlås. Andas ut. Kommer ut ur ställningen. För på dig bästa sätt. Varsågod. Sjunk ner. Dödstilla positionen. Benen lätt isär. Handflatan upp mot taket. Ögonen slutna. Fortsatt fokus i tredje ögat. Tänk satt när du andas in. Magen reser sig upp på taket. Nam när du andas ut. Och magen sjunker tillbaka in i din kropp. Och vi andas in. Andas ut. Dags för lite groder. Vi kommer i grod utgångsläget. Hälarna ihop under baken. Händerna är som stöd. Fokus i tredje ögat. Vi gör ditt tempo. Och vi börjar nu med att sträcka upp, andas in, satt. Ut, kom ner upp med huvudet. Namn. Och fortsätt.
Och sista gången andas in upp. Håll andan, gör rotlås. Andas ut. Kom ur. Sträck ut. Rulla på rygg. Och återigen. Bara fullständigt slappna. Insatt. Utna. Och ta så ett djupt andetag in. Och andas ut. Kommer upp och sätter oss. Gör oss redo för bron. Sätter ni händerna bakom oss. Fötterna i höftbredd. Kommer att lyfta upp, tappa huvudet bak. Eld andas också här under en minut. Vi gör oss redo. Varsågod, lyfter upp. Tappa bak. Och börja eld andas. Andas in. Håll andan, gör ett rotlås. Andas ut. Kom ner. Drägg ut. Vila på rygg. Tänk satt när du andas in. Namn när du andas ut. Fokuset i tredje ögat. Andas in. Andas ut. Vi kommer upp. Nu är det dags för kamelen. Så vi gör oss redo. Ställer oss i utgångspositionen. Väljer vilken variant du vill göra denna morgon. Och vi kommer in i ställningen. Jobba fram våra höfter. Och börjar eldandas. Tappa huvudet bakåt.
Och andas in. Håll er rot loss. Andas ut. Kommer upp. Kommer ur. Vilar i baby pose. Sära på låren, ner med pannan. Armarna bakåt. Handflaten uppåt. Tänk satt när du andas in. Nam när du andas ut. Och vi andas in. Andas ut. Sätter i händerna, lyfter upp över kroppen. Och då landar vi i klippställningen. Dags för lite satkriya. När vi väl är på plats hittar vi mudran. Korsar tummarna så som vi lärt oss. Sikta mot stjärnorna, sträcker upp. Fokus i tredje ögat. Jobbar med magen, hoppar över det vid menstruation, graviditet. Dra in naveln. Och vi säger sött, nam, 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 sätt, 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 nam. Och andas in. Håll andan, gör rotloss. Andas ut. Kommer ner. Kommer ut. Och vi sträcker ut. Vila till lite musik. Och bara fullständigt slappna av. Andas långa, djupa, jämna, avspända andetag. In och ut genom näsan. Fokuset är i tredje ögat.
Och du tar ett djupt andetag in. Och andas ut. Och du kommer upp i lätt meditationsställning för den avslutande meditationen. Och för dig som var med igår så gjorde vi lite special avslut på den här meditationen. Man kan avsluta meditationen på lite olika sätt. Det här är då tigerklo twist tight varianten. Jag bara visar den en gång. När meditationen är slut kommer du göra tigerklor av dina händer. Ungefär tigerklor så. Ta ett djupt andetag in. Vrida dig åt sidan. Spänna varenda muskelfiber i hela kroppen. Och sen på signal andas ut med kanonkula andning. Genom rundad mun. Ut i mitten så. Sen kommer vi vrida åt andra hållet. Håll andan och sen. Så man pushar ut så slappnar man av. Sen. Men innan dess så hittar vi nu in i meditationen. Ryggen är rak, nacken är sträckt, avslappnade i axlarna. Hittar vi fokus på nästippen. Lyfter upp händerna. Gör oss redo. Och vi börjar. Vi stannar upp, förnyar andetaget, hittar tigerklorna, ett djupt andetag in. Vrid åt vänster, spänn varenda muskelfiber, spänn. Och så ut i mitten, kanonkulandning. Nytt djupt andetag in, andas in. Vrid åt höger, spänn. Och vi andas ut i mitten. Bara slappnar av. Låter händerna sjunka ner på knäna, tummen mot pekfinger. Bara sitt i stillhet. Och då vill du, kan du måla upp din intention också idag, din affirmation. Och där kan du släppa taget upp din affirmation och intention. Har du möjlighet kan du sitta kvar en stund även efter att yogapasset är över. Men nu har tiden slagen för att runda av dessa dryga 30 minuter. Vi för ihop handflatorna. Handflatorna går ihop, tummarna in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig, all kärlek omger dig. Och det klara ljuset inom dig leda din väg. Och nu tre långa satsningar.
Och vi andas in för att börja. Så. Denna morgon, du som var med live och du som såg det när det passade dig. Imorgon gör vi det här passet, sista varvet för den här gången. Sen kommer de sista 5 dagarna komma ett nytt yogapass som kommer vara lite mer av meditativ karaktär. Vi har nu byggt upp under kursen och kört lite fysiskt utmanande kanske övningar. Nu kommer vi att gå in i lite mer meditativt pass. Ta väl hand om dig. Syns imorgon.